Hi everyone, and welcome to Songsytan Art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. And conversations in the blue sofa, together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. Vi funderade på om vi ska prata lite om det här med att vara nöjd med livet. Ja, det är många, kan vara många tankar om det. Vad har du tänkt? Förr och nu. Hur tänker du då? Ja, jag tänker på att ju äldre jag blir, ju lättare är det att vara nöjd med små saker. Bara detta att jag har sovit 5 timmar i natt, så underbart. Och jag plockar ner krusbären. Och den känslan av det, så mycket bär i år. Man bara, grenarna är tyngda av bär. Det är bara att plocka och man fort blir det fullt. Fastän att med krusbär, då får man sen ta 2 nyp på varje bär. Så att det, sen har man lite extra jobb där. Men det är ju ett handarbete som jag är nöjd med att jag har lite att göra där ute i solen. Ja, och det är ju inte så stora saker egentligen. Nej, men det är just det jag säger. Och bara det att jag har vävt halva mattan nu, så jag ska få ner den och klippa ner och titta vad det är jag har vävt. Och så, det gör mig ju väldigt tillfredsställd att jag ska göra det. Jag frågade nämligen dig, får man vara nöjd häromdagen? Och du sa du också att det var svårare att vara nöjd när man var yngre. Ja, jag tycker att jag har fått mer kunskap. Jag ser nu, jag vet mycket mer. Och jag skulle ha önskat att jag hade vågat det här att prata. Jag gick min Via Dolorosa väg och kom hem och var och hade tänkt färdigt, men istället för att prata om saker, men det hade vi svårt här. Niklas var inte den som hade lätt att prata om sitt och jag, så att det har jag tänkt på många gånger att vi, och det var jag satte mig inte heller ner och pratade med barnen, men det har inte varit så i min uppväxt heller att man föräldrarna satt och pratade med en, så jag var väl inte van det. Nej, det är svårt att ge någonting som man själv inte har fått. Ja, kanske det. Om du skulle sitta här med en yngre version av dig själv, vad skulle du ge för råd då? Ja, bara det att sitta och prata om hur de kände det och hur de hade det och saker som man bara tog för givet. Och vad de hade för önskningar och hur de kände. Och, jag vet inte, det blev aldrig riktigt sådana samtal. Men tog hon sig tid då att se på sig själv och sitt liv? Nej, faktiskt var det så. Det gällde ju att klara ekonomin. Så att sannoliken måste man ha bilder som gick genom juryn. För det var alltid jurybestämda utställningar. Men om du skulle sitta då med den här yngre versionen av dig själv, vad skulle du ge för råd? Jag vågade inte gå i konflikt. Jag var rädd för att komma i konflikt. Och man måste, ibland finns det ju saker som man behöver prata om och gå i konflikt med. Men jag undvek det. Jag vågade inte gå in i konflikten. Och då gömde man mycket. För vad händer om man inte vågar ta konflikt? Vad händer med en själv då?
Det blir aldrig avslutat. Det blir någonting. Det blir någonting som stannar kvar. Något som man inte riktigt förstår hur man ska komma till rätta med. Ja, det blir kvar inom mig som en ångestkänsla ibland. Mm. Och jag. Och att man inte nådde fram riktigt. Och, men då kanske man också ännu mer har tappat tron på sig själv egentligen. Ja, jag vet att jag hade många sådana tankar för mig själv. Men jag visste inte riktigt hur jag skulle komma till rätta. Och samtidigt så var det så mycket varje dag som skulle göras. Med hus, med hushåll och tvätt och allt skulle och vi hade ju ingen bil heller så vi allting tog tid och så att man allt det här sopade man undan i dagens jämna gång av göromål jämt. Och det där bortsopandet det blir också som ångestkänslor inom en. Mm. Att det inte räcka till riktigt. Mm. Mm. Men då, det var ju ett hektiskt ungt liv liksom. Som ju väldigt många är inne i. Man är ju inne i ett ekorrhjul. Så det måste ju vara väldigt skönt för dig nu som 103-åring och bara kunna vara nöjd med att du har sovit 5 timmar. Ja, det jag är det. Och jag vaknar nöjd och glad på morgonen att jag kan gå upp och så att jag har ett bra liv och det hade jag förut också. Men jag skulle kunna ha gjort ännu mer av det om jag hade förstått bättre. Mm. Men alla måste vi nog gå en lång väg för att lära oss. Men jag tycker det är spännande att jag tycker mina egna barn har lärt mig. Vi har pratat, vi har kunnat prata sen och det är roligt och vi har kunnat gå i clinch med varandra och se hur det var ibland. På både gott och ont och det skapar ju också en tillit. Men det är ett livslångt lärande. Ja, det är det. Och nog har jag fått tid att lära mig. Mm. Ja, det är härligt det. Okej, okay, men så att jag är nöjd. Du är nöjd, va? Ja, jag är nöjd och glad. Och tacksam. Vi stannar där då? Ja. Okay, thank you for being with us. And we hope you come back next week. Bye. Bye.